Okej, ända. Oj. Men, ja, jag... Oj. Vi tar en avokado. Sen. Oj. Fan. Kommentera i kommentarer. Förlåt hörni. Jag är så mätt. Slut igen. Oj, jag menar så jag är så mätt. Förstår ni? Jag är inte... Tar vi en laxhack. Kan du göra det här snabbt för att den dog igen för att den...